Ja, men hej. Det här är inget speciellt kul avsnitt. Min dator har totalkraschat idag. Finns ingen bild, inget ljud. Sen nu går den inte att starta om. Och jag kan inte köra live i mobilen. Så det här är ingen vanlig inställning för att jag råkar ut för någonting sådär. Mer än att jag inte kan göra det rent tekniskt. Jag har en gammal dator någonstans i källaren. Jag kommer inte kunna hinna få upp den. Och jag har inte rätt programvara i den och sånt där. Så att det är helt omöjligt att jag klarar av liven då. Jag är hemskt ledsen för det. Ville bara lägga ut det här och medan jag filmar en Dan Reed Network. Det är Dan Reeds tavla här från 2010. Jag ville bara meddela det att ja, jag blir lika ledsen som ni. Och Vidén och Öysten och Håkan har säkert också planerat det här. Men jag kan inte göra live i den här mobilen. Det är helt omöjligt. Så att jag får helt enkelt se till att fixa en ny dator. Jag har tittat ut den länge så att jag ska få ihop det sista kapitalet till den och mick och kamera så blir det bra framöver. Som sagt, hemskt ledsen för det. Jag har tid, möjlighet och allting men jag har ingen teknik till helt enkelt idag. Skittråkigt. Jag ska se om jag kan fixa det till helgen, köra en helg live istället. Peace, love and understanding så länge och ni kan ju se mina avsnitt från igår och i förrgår och den förra liven, ni som inte har gjort det vill säga. Ha det bra så länge så ses vi snart igen. Hej!